God kväll, studerande. Jag är här för att följa dig in i drömmarnas land genom att berätta en lugn historia. En berättelse om skogens magi. Lyssna noga, sug in orden och jag lovar att du imorgon vaknar med helt nya ord på tungan. Slut ögonen och lyssna på min röst. Natten är mjuk och mörk. Jag går långsamt genom den tysta skogen. Mina steg är tysta på den mjuka mossan. Höga tallar viskar över mig i svag vind. Himlen visar milda stjärnor mellan grenarna. Jag andas djupt in. Luften luktar av kåda och gammal jord. Framför mig ligger en liten, öppen glänta. Här vill jag vila i natt. Jag ser en omkullfallen stam vid kanten. Den är torr och perfekt som sittplats. I mitten ligger redan lite gammalt ved. Kanske gjorde någon eld här förut. Jag ler och tar av ryggsäcken. Du står direkt bakom mig. Jag vänder mig mot dig och nickar mjukt. Välkommen, vän. Skogen tar emot oss båda med fred. Sätt dig hos mig om du vill. Jag börjar bygga en liten eld. Jag samlar torra kvistar från marken. Du hjälper tyst. Vi lägger kvistarna varsamt på varandra. Sedan tänder jag en liten bit björknäver. En mild låga dansar och växer långsamt. Snart sprakar elden tyst som mjukt regn. Ljuset målar varma mönster på våra ansikten. Jag sätter mig och breder ut en yllefilt. Den är mjuk, tjock och doftar som hemma. Du får lägga dig på filten. Känn värmen från elden vid dina fötter. Jag tar min lilla kastrull ur ryggsäcken. Med lite vatten och örter kokar jag te. Doften av mynta och kamomill stiger upp. Den blandas med lukten av trä och kåda. Du andas djupt in och ler svagt. Dina axlar sjunker en bit ner. Det är skönt att vara här, viskar du. Jag nickar och hör det mjuka suset i bladen. Vinden drar långsamt över gläntan. Den låter som ett avlägset, lugnt hav. En uggla ropar långt borta. Hennes rop är djupt och fridfullt. Jag häller upp en kopp varmt te åt dig. Du håller den med båda händerna. Värmen går ända ut i dina fingrar. Vi dricker långsamt och tiger. Ingen brådska, inget mål för denna natt. Bara elden, teet och vårt andetag. Jag ser hur dina ögon blir tyngre. Lågorna speglar sig där som små stjärnor. Min röst blir tystare, mjukare. Släpp taget, vän. Här är du trygg. Natten vakar över oss. Skogen känner oss och skyddar oss. Lägg ditt huvud på den mjuka filten. Slut ögonen om du vill. Hör det svaga knäppet från veden. Varje gnista säger att allt är bra. Känn den mjuka jorden under dig. Den bär dig varsamt som ett moln. Jag andas långsamt med dig. Ett andetag in, ett andetag ut. Jämn ro fyller gläntan. Stjärnorna vandrar lugnt över himlen. Men du behöver inte se dem. Du får bara känna och lyssna. Min eld brinner för oss båda. Dess värme omfamnar ditt hjärta. Jag viskar tyst fler ord av vila. De glider som fjädrar ut i natten. Ta emot dem om du vill. Låt dem vandra in i dina drömmar. Teet blir långsamt svalt. Det är okej. Tiden är inte viktig ikväll. Bara stillhet, värme, vänskap. Skogen andas långsamt med oss. Dess blad vaggar mjukt i vinden. Varje ljud låter som ett lugnt hjärtslag. Jag ser in i mörkret mellan stammarna. Där glimmar små eldflugor, gröna lampor i skuggan. De rör sig långsamt, nästan som tankar som somnar. Du följer min blick och ler. Ditt ansikte är mjukare än för en timme sedan. Trötthet blir nu vila, inte tyngd. Jag talar vidare tyst så att ordströmmen bär dig. Föreställ dig att varje andetag är som ett blad som sjunker till marken. Det landar utan ljud, utan ansträngning. Så får också din dag nu landa och bli stilla. Jag berättar om en tid när skogen var yngre. Då kunde djur och träd byta ord. Ingen människa lyssnade, men månen förstod varje samtal.
En gång gick en ung hjort fram till en gammal gran. Hans steg var försiktiga, som om han inte ville väcka marken. Hjorten frågade vart han skulle gå på våren. Granen susade länge, hennes ord djupa som jord. Hon sa: "Följ doften av de första blommorna. Då hittar du vatten och friskt gräs." Hjorten nickade tacksamt och försvann mellan ormbunkar och ljus. Jag ser ditt lugna ansikte medan jag delar denna saga. Kanske hör du i fjärran ett liknande sus. Kanske talar där en tall med vinden. Allt här är mjukt språk, även om det är tyst. Låt denna tanke sjunka in i dig. Varje gnista från elden säger ja. Ja till fred, ja till natt, ja till din sömn. Du behöver inte hålla något, inte tänka, inte planera. Dina ögonlock är tunga, men behagligt tunga, som en varm filt över drömmar. Lyssna på ditt andetag. Det flyter lugnt, jämnt, tryggt. Märker du hur marken vibrerar svagt? Det är skogens hjärta. Det slår djupt under rötter och stenar, långsamt, starkt, vänligt. Varje slag säger: du är välkommen. Din kropp lyssnar och släpper taget. Kanske ser du bakom slutna lock gröna vågor, lugna linjer, mjukt guld. Det är bra. Låt färger komma och gå som moln. Jag stannar här, håller vakt, matar elden, räknar stjärnor. Du får sjunka vidare, djupare, lättare. Skogen håller dig, vinden täcker dig, mörkret sjunger lågt. Det finns ingen brådska, inga stigar imorgon. Bara ro nu. Om tankar kommer, ställ dem som små båtar på en flod. De driver bort in i natten, utan spår, utan vikt. Du stannar här, varm, trygg, fri. Jag viskar ännu en sista bild. En glänta full av blå blommor i morgondimma. Den väntar någon gång på dig, men nu sover du. Just här, just idag. Andas djupt en gång till, släpp sedan luften mjukt. Allt blir lättare, mjukare, tystare. Lågorna dansar långsamt. Röken doftar tall och sötma. Drömmoln stiger med röken uppåt. Deras former löses upp som tankar i sömn. Jag sitter nära dig, vaktar natten. Din hand ligger stilla bredvid dig. Jag täcker den med en bit filt. Värmen stannar. Tystnaden stannar. Och du glider vidare ner i söt djup, lugn, trygg, älskad. Elden sprakar vidare, men natten blir ännu tystare. Jag hör hur gnistor stiger tyst mot himlen. Varje gnista bär en liten historia av ljus. Jag viskar dessa historier för att du ska drömma djupare. Lyssna, vän, och låt orden flyta som vatten. Under vårt läger ligger tjock, mjuk mossa. Mossa sparar gamla minnen från skogen i gröna kuddar. Om du är stilla kan du kanske ana dem. Slut ögonen ännu hårdare och lyssna inåt. Där sjunger små röster, mjuka som morgondag. De berättar om årets första regn. De berättar om unga svampar som tittar försiktigt upp. Du andas långsamt. Din bröstkorg lyfts lugnt. Varje andetag smeker mossan och tackar. Mossan svarar med sval mjukhet under din filt. Jag minns en gammal legend om lysande mossa. Den var mycket välkommen under månfria nätter. Djuren använde ljuset för att visa unga träd vägen. En gång ledde glödande mossa, en liten grävling, till vatten. Han var törstig efter en lång dag i undervegetationen. Mossan glimmade som stjärnor på marken. Grävlingen följde den mjuka stigen, steg för steg. Till slut fann han en stilla bäck mellan ormbunkar. Han drack, tackade och sov sedan tryggt i en lya. Så berättar mossan än idag om vänskap och vägledning. Jag stryker mjukt över marken bredvid dig. Ytan är sval, men under pulserar liv. Ibland tänds en grön punkt och försvinner igen. Kanske har du sett det fina skenet med slutna ögon. Det hälsar dig, visar att drömmar är välkomna här. Låt dina tankar bli som mjuk mossa, grön och stilla. Tankar behöver idag inte hålla fast något, inte bevisa något. De får ge efter mjukt som grenar i vind. Känner du hur varje cell blir lättare? Det är sömnens konst, långsam och vänlig. Jag lägger ännu en liten pinne på elden.
Den tar snabbt fyr men brinner i lugnt, djupt rött. Rött ljus dansar över ditt slutna ansikte. Det ser ut som morgonsol på stilla vatten. Jag ler och andas i samma takt som du. Inandning, mjuk paus, utandning, tom paus. Skogen hör detta stilla mönster och svarar. Svaren kommer som svajande grenar högt över oss. Grenarna viskar, sov, vila, lita. Jag upprepar tyst så att dina drömmar hör det. Sov, vila, lita på natten och på dig själv. Du sjunker djupare i skogens gröna kudde. Till och med stjärnorna ovanför blinkar nu mer sällan. De ger dig mörker så att drömmar får växa. Och så glider du vidare in i mjuk tystnad. I fjärran mumlar en bäck, tyst som en lycklig tanke. Dess ljud rullar genom dalen och når oss som siden. Vatten, jord, eld, luft, alla element är vänner. Tillsammans håller de dina drömmar i en ring av ljus. Jag blåser försiktigt på glöden och får den att glöda igen. Lågorna svarar med en djup, sjungande ton. Den tonen känns som jordens hjärtslag. Jag sluter kort ögonen och tackar natten. Hon ger oss skydd, mörker och gyllene gnistor lika. Med tacksamhet lägger jag min hand på ditt hjärta. Under denna milda natt börjar jag en ny berättelse för dig. Den handlar om talande stenar djupt i skogens hjärta. Föreställ dig en bred flod av månljus som glider över grå klippor. Dessa klippor andas långsamt som gamla sköldpaddor. Deras röster är djupa, mjuka och vänliga. Jag hörde dem en gång när jag satt helt stilla vid vattnet. Stenarna sjöng om tid som flyter som vatten, aldrig snabbt, aldrig högt. De påminde mig om att varje hjärta slår i egen rytm. Också ditt får nu hitta sin tystaste takt. Lyssna kort inåt. Känner du den lugna pulsen? Den är som stenarnas sång. Jag berättar vidare. En kväll kom en vis uggla till stenarna. Hennes fjäderdräkt glänste silver i månen. Hon sökte råd, för hennes unga vinge var trött. Stenarna lyssnade länge och svarade i mjuka vågor av klang. De sade, vila, lilla fågel, och lita på natten. Din vinge ska läka, som vatten omfamnar en sten. Ugglan slöt sina ögon och lade huvudet på en varm klippa. Där sov hon djupt till gryningens ljus. När hon vaknade var vingen lätt och stark på samma gång. Så lär stenarna tålamod och tillit. Kanske behöver även du ikväll denna tysta lära. Låt orden strömma som kallt vatten över dina tankar. Ta bara det som gör dig gott, låt allt annat gå vidare. Jag lägger en ny vedbit på elden. Den knäpper kort och glöder sedan lugnt röd. Dess doft blandas med frisk nattluft. Du andas djupt in, sedan mjukt ut. Varje andetag låter som en liten våg vid stenarnas flod. Din kropp blir tung som granit, men ditt sinne lyser som månljus. Detta tillstånd är tryggt, fridfullt, helt rätt. Framför oss dansar en gnista upp och försvinner. Föreställ dig att den bär din sista oro långt upp i himlen. Du behöver inte hålla fast något. Allt ordnar sig tyst. Jag hör floden i fjärran. Dess sus är stadigt men flytande. Låt också din dröm snart flyta, mjuk och klar. Kanske möter du i drömmen ugglan, stark men mild. Kanske vilar du på varm sten under stjärnor. Vart din drömstig än leder är den trygg och ljus. Jag lovar, elden brinner vidare tills morgonen kommer. Nu ger jag dig ännu en klunk varmt te. Örterna smakar milt och vänligt. Koppen är lätt i din hand. Drick långsamt, känn värmen i din mage. Lägg dig sedan tillbaka och slut mjukt dina ögon. Stenarna sjunger tyst, elden surrar, skogen andas. Allt är i stilla harmoni. Du får glida, djupare, vidare, säkert. Varje hjärtslag blir långsammare, varje muskel slappnar av. Natten bäddar in dig som ett mörkt sammetsstycke. Stjärnor gnistrar ovanför som tysta vänner. Jag stannar här, håller vakt, berättar stilla historier. Min röst blir mjukare, orden färre, pauser längre.
Snart hör du bara din andning och avlägsna vattenvisor. Låt dig bäras, du stilla resenär. Din natt är trygg, din sömn välkommen. Jag önskar dig frid i hjärtat och ljus i drömmen. God natt, vän. Sov mjukt, sov djupt, sov lätt. Skogen är fortfarande tyst, men ett svagt ljud kallar oss nu. Det är bruset från en bäck nära oss, klar och vänlig. Jag reser mig långsamt och räcker dig handen. Kom, vi går bara några steg, helt utan brådska. Elden bakom oss brinner vidare, trygg och trofast. Vi går på mjuk mossa som ger efter under fötterna. Varje steg är mjukt som en kyss mot jorden. Snart ser vi silvervatten glimma mellan mörka rötter. Bäcken flyter lugnt, som om den berättar gamla vaggvisor. Jag knäböjer och rör vid det kalla, klara vattnet. Det känns friskt, men inte uppvaknande, mer rogivande. Du sätter dig bredvid mig, ögonen halvslutna. Hör du det stadiga suset? Det låter som nattens djupa andetag. Jag viskar en berättelse som bäcken en gång delade med mig. För många eoner sedan var detta vatten rent stjärnljus. Det sökte en plats att vila, långt från himlen. Jorden öppnade en stig och bjöd in ljuset. Av ljus blev vatten som nu glider mjukt genom dalen. Därför gnistrar varje droppe som en liten galax. Djur kom och drack, blev starka och förblev vänliga. Till och med stenarna tackade genom att bli runda och mjuka. Bäcken log tyst och gav alla varelser lugna tankar. Jag fyller min kupade hand med vatten och räcker den till dig. Du tar en liten klunk, sval och söt på samma gång. Vattnet rinner vidare, det håller inget fast men förlorar inget. Så får du låta dina sista tankar drifta iväg. Tänk dig att varje tanke är ett löv på ytan. Strömmen tar lövet, bär det runt en krök och släpper det. Snart är ytan klar igen och öppen för stjärnor. Ditt sinne får vara lika klart som denna mjuka ström. Jag berättar om en liten räv som en gång drömde här. Han lade sig vid stranden och såg sin spegelbild dansa. Vattnet visade honom inte bara ansiktet, utan också hjärtat. Det flammade som rött höstlöv i klar spegel. Räven förstod att han var modig, även om han var liten. Med den insikten somnade han, trygg och nöjd. Kanske visar vattnet även dig något vackert nu. Titta en kort stund, även med trötta ögonlock kan du se ljus. Ser du stjärnorna som löser upp sig mjukt i bäcken? Det är dina önskningar, nästan uppfyllda, nästan vila. Jag breder ut vår filt nära stranden, mjuk och varm. Du får lägga dig ner, huvudet nära bäckens mummel. Ljudet masserar mjukt dina tinningar och lugnar varje muskel. Jag sätter mig bredvid, min hand vilar lätt på din arm. Vi lyssnar tillsammans tills världen blir nästan ljudlös. Din andning blir djupare, långsammare, följer rytmen. Andas in som en vågtopp, andas ut som ett mjukt återflöde. Jag nynnar tyst en tonföljd som nästan låter som bäckens visa. Du nickar lätt, kanske redan halvvägs i drömlandet. Låt dig fortsätta driva, älskade vandrare. Jag håller vakt, bäcken håller melodin, natten håller rummet. Snart är du viktlös, som vatten som bär sig själv. Sov, vän, floden av stilla drömmar omfamnar dig nu. Vi går långsamt från bäcken tillbaka till elden. Glöden tar emot oss med lugna röda ögon. Jag lägger in ännu en lätt gren. Den tänds stilla och ger gyllene gnistor. Du sätter dig igen på filten och andas djupt. Din blick är avslappnad, nästan sovande. Jag börjar berätta om de äldsta träden. Dessa jättar står längre norrut, där dalen blir bred. Deras trä är mörkt, deras kåda doftar sött. Man säger att de drömmer samma dröm varje vinter. Det är en dröm om soliga dagar i uråldrig tid. Då kunde de röra sina grenar som fingrar.
De målade mönster på himlen och sjöng djupa körer. Djuren lyssnade vördnadsfullt och fann där råd. En gång, säger nötskrikorna, kom en gammal björn till dem. Hans päls var grå, hans hjärta trött. Han frågade hur man finner frid i sista vintern. Träden susade långsamt och lät kottar falla som små klockor. De sade, andas in snön, smaka tystnaden, då blir du lugn. Björnen log, tackade och vandrade nöjd bort i den vita vidden. När jag minns denna scen känner jag samma ro i mig. Jag tar din hand och lägger den på en liten tallkvist. Känner du kådan, varm och klibbig, med doft av sol? Låt den känslan sjunka djupt i din dröm. Varje andetag för in mer skog i ditt hjärta. Och varje hjärtslag sänder tacksamhet till de gamla stammarna. Du hör kanske inga ord, men din själ förstår varje blad i vinden. Jag berättar vidare så att sömnen omsluter dig ännu djupare. En sommar mötte en ung hare en uråldrig ek. Han var rädd eftersom stjärnfyllda himlen verkade så stor. Eken sträckte tyst ut en gren som svajade mjukt i vinden. Den sade, ta inte himlen som börda, utan som filt. Då känner du dig trygg överallt. Haren satte sig under kronan, andades långsamt, slöt ögonen. Snart sov han med öppet hjärta, nöjd som ett barn. Jag ser ditt ansikte, vän, och känner samma frid. Din andning är djup, regelbunden, mjuk. Glöden målar lugna skuggor på din panna. Ovan oss snurrar himlen långsamt vidare, som ett tyst hjul. Varje stjärna är en stilla väktare över din sömn. Jag lägger 2 små grankottar bredvid dig. De ska vaka över dina drömmar som skålar av trä. Kanske hör du i drömmen trädens avlägsna sång. Den låter som djupt surr, som jordens hjärtslag. Släpp in den, låt den vagga, låt den trösta. Nu blir varje ord långsammare, varje paus längre. Sömn kommer, mjuk, varm, säker. Jag stannar, lyssnar, skyddar, tiger. De gamla träden vakar, stjärnorna ler, ditt hjärta vilar. God natt, kära vandrare, dröm djupt, dröm lätt. När morgonen kommer vaknar du stark, men först efter lång, söt vila. Till dess ger natten dig 100 mjuka andetag. Varje andetag fyller dig med varm stillhet, lättare än dimma. Låt axlarna sjunka, låt pannan slätas, låt fingrarna vila. Jorden bär dig, elden värmer dig, himlen täcker dig. Allt stämmer, allt flyter, allt tiger, så att du kan le. Natten lägger nu sin sammetsmantel djupare över skogen. Elden glöder milt och målar gyllene ringar på stammarna. Du ligger stilla, men ditt hjärta lyssnar ännu på gamla berättelser. Jag viskar vidare så att sömnen faller som varmt regn på dig. Hör nu om djurens hemliga dans under fjärran stjärneljus. För länge sedan möttes alla skogsvarelser på en äng. Gräset glittrade där som daggdroppar, fast ingen måne syntes. De gamla träden öppnade sina kronor och lät silvriga frön sväva. Dessa frön dansade långsamt ned, som snöflingor av doftande minne. En stolt hjort trädde först fram och böjde vördnadsfullt sitt huvud. Hans horn lyste svagt, som om de bar små egna solar. Hjorten började skrida, långsamt, värdigt, varv efter varv runt elden. En ung räv följde, lätt på tass, med vippande röd svans. Hans ögon gnistrade nyfiket, men fulla av respekt för stilla natt. Snart anslöt 2 grävlingar, 3 möss och en leende uggla. Tillsammans formade de en ring som pulserade tyst i stjärnornas rytm. Inget väsen talade, men varje hjärta hörde samma mjuka melodi. Den melodin kom från jordens allra djupaste kärna. Den lät som 2 långsamma trumslag följda av vidare fridfull tystnad. Vid varje första slag lyfte alla djur sina huvuden i tacksamhet. Vid det andra slaget slöt de ögonen och kände kärlek i marken. Trädens frön virvlade högre och bjöd silvrigt stoft som mjuk snö. Detta stoft lade sig skimrande på päls, fjäder, blad och mossa. Allt glittrade, men natten förblev lugn,
inte skarp, bara varm. Till sist sänkte hjorten sitt huvud, avslutade cirkeln och andades djupt. Det djupa andetaget var tecknet att festen var slut. Djuren bugade för varandra, tackade tyst och gled tillbaka i skuggor. Bara gräset berättade vidare när det svängde mjukt i vinden. Än idag minns ängen när månljus flyter mjukt över den. Kanske hör du detta minne just nu, dolt i filtens prassel. Låt bilden av dansen vandra stilla in i din drömvärld. Varje steg av hjorten blir en lugn puls i ditt hjärta. Varje språng av räven smeker dina tankar som mjuk päls. Ugglans vingar fläktar sval, klar nattluft över din panna. Och de lysande fröna sänker sig som små stjärnor på din dröm. Andas in denna bild, håll den kort, släpp den sedan mjukt. Ditt bröst höjer sig, sjunker igen, helt i takt med den lugna ängen. Känn hur varje fiber i kroppen nu slappnar av mer. Jag lägger varsamt en sista gnista ved tillbaka i elden. Glöden tar över, viskar tyst, allt är gott, sov i ro. Min blick stannar på dig medan din andning blir djupare och jämnare. Snart hör du inget annat än hjärtslag och fjärran stjärnor. Jag ler stilla, tackar skogen, tackar natten för frid. Nu tystnar orden. Bara ro består och omsluter dig som mjuk dagg. Vinden smeker försiktigt elden och bär gnistor mot himlen. Långt borta svarar en andra uggla med ett mjukt, djupt rop. Detta eko låter som ett löfte att allt ska bevaras. Så sjunker du djupare, buren av ljud, ljus, doft och vänskap. Natten börjar sakta lösas upp. Himlen får en aning ljust grått, men allt är fortfarande tyst och mjukt. Du ligger ännu stilla bredvid den lilla elden. Jag känner din fridfulla andning som lätta vågor. Varje våg går lite långsammare än förut. Det visar att sömnen håller dig hårt. Jag tackar natten tyst för hennes godhet. Sedan vänder jag mig åter mot dig. Vän, du har vilat gott under skyddande stjärnor. Snart kommer milt morgonljus mellan träden. Det ska ersätta mörkret som en stilla gardin. Ännu tillhör varje ögonblick vilan. Jag talar vidare med viskande röst så att din dröm stannar trygg. Föreställ dig en mjuk stig av gyllene ljus. Den stigen leder långsamt ur mörkret in i ungdag. Den är mjuk som mossan som bar dig i natt. Du går barfota där, känner bara värme, ingen kyla. Varje steg ger dig ny tillit och stilla kraft. Fåglar vaknar långsamt, men sjunger ännu inte högt. De viskar bara små toner så att din sömn ej bryts. En mild vind rör bladen som mjuka händer. Dessa händer stryker över din panna och lugnar varje led. Jag ser hur dina läppar formar ett litet leende. Kanske drömmer du just om de glittrande djurens dans. Eller du vandrar med den unga räven längs den stilla bäcken. Var din tanke än svävar är den trygg och fri. Långsamt börjar jag göra elden mindre. Jag sprider glöden varsamt så att bara mjuk värme stannar. Röken stiger i tunna trådar och bär natten uppåt. Den viskar till himlen att vår vila lyckats. Jag sätter mig bredvid dig och lyssnar till den sista mörkret. Den låter som sammets tystnad, djup och vänlig. Snart ska fågelsång försiktigt ersätta denna tystnad. Men ännu behöver vi inga ljud utom hjärtan och andetag. Jag talar nu ännu långsammare, lämnar pauser fulla av mjukhet. Varje paus är en dörr till djupare frid. När du går igenom finner du ett rum av ljus och doft. Där väntar en filt av ren morgonsol på dig. Den lägger sig snart över dina axlar, men utan att väcka. Jag lovar att jag varsamt ska kalla dig tillbaka när det är tid. Tills dess får du sväva vidare, djupare än varje rot. Skogen bär dig, även när din kropp redan vaknat. Den bevarar ett eko av denna dröm i varje blad. När helst du senare återvänder, viskar ekot milt till dig igen. Nu sänks också min röst till nästan ljudlös tystnad.
Bara några ord skiljer dig från fullständig dröm. Andas djupt, håll kort, släpp sedan ut. Känn hur jorden samlar och för bort all spänning. Ditt hjärta slår mjukt, stadigt, säkert. Med varje slag glider du djupare in i sammets mörker. Där väntar bara fred, värme och gränslös trygghet. Jag ler, sluter själv ögonen och hör ditt lugna andetag. Tillsammans med skogen andas vi nu i samma tysta rytm. Inget önskemål lämnas öppet. Ingen dröm lämnas obevakad. De första ljusa strimmorna visar sig. Men de stör inte. De lägger sig bara som mjuka band runt dina drömmar.